Jag tror att det inte finns helt onda eller helt goda människor. Det finns ju många berättelser om Raoul Wallenberg där han lyfts fram som någon slags överjordisk hjälte. Vi behöver Raoul Wallenbergs dag, vi behöver känna gemenskap och hopp tillsammans. Att vi är fler i kampen för ett medmänskligare Sverige. De är unga människor som har gjort stor medmänsklig skillnad med små resurser. Den här kampen är som att vi är en flock pingviner. De som står ytterst står i iskylan. Och när vi går ut där på kanten och protesterar och höjer rösten och säger ifrån, så måste tilliten finnas att jag kan komma tillbaka och värma mig bland de andra pingvinerna. Den här dagen är till för att vi ska värma oss tillsammans i flocken. Samla kraft. Tillsammans är vi verkligen starka. För mig handlar civilkurage om att våga stå upp för sina åsikter, oavsett om det innebär att man får hot på sig. Civilkurage är att säga till när du hör att någon säger en sexistisk eller rasistisk kommentar vid fikabordet. Det är att inte bara vända bort huvudet och tänka att någon annan gör det. Med stort civilkurage i ordets rätta bemärkelse och stor empati ger Mariette Gadimi unga möjligheter att bestämma över sin egen nutid och sin egen framtid. Raoul Wallenberg hade ju inte haft det så lätt. Det är inte så att det var en framgångssaga rakt igenom hans liv innan han tog det här uppdraget i Budapest. Han hade fått kämpa hårt i näringslivet, gått på en del nitar. Men när han kommer till Budapest så är det som om väldigt många delar av hans personlighet gift samman i någonting som blir väldigt effektivt. På så sätt kan man nog säga att han var verkligen rätt man på rätt plats.